Alltså det är avskyvärt. Man undrar egentligen hur folk med berått mod kan slänga in en handgranat i en lägenhet där man inte har en aning om vem och vilka det är som befinner sig i det här innanför den här glasrutan som är. Smällen skakade hela huset. 11 barn och 2 vuxna. Men de andra barnen klarade sig med lättare skador. I den aktuella lägenheten var även en av de män skrikande dömdes för mord efter skottlossningen. Polisen tror att nattens händelse kan gängkonflikten mellan norra och södra. Och de boende i området är oroliga nu framöver. Så där. Vem och vilka det som ligger bakom det här våldet eskalerar ytterligare. Jag säger fortfarande. Det här är bara början alltså. Sov 11 barn och 2 vuxna. Men de andra barnen klarade sig med lättare skador. I den aktuella lägenheten var även en av de män skrikande dömdes för mord efter skottlossningen. Polisen tror att nattens händelse kan gängkonflikten mellan norra och södra. Och de boende i området.